Så jävla fult. Tre hemska gånger den här veckan. Ja, helvete. Ja, jag fuck det där. Vad ska vi göra med hemskrivningen då? Ingen aning. Jag fan vi skiter i den bara. Det tar fest. Ja, ska vi inte göra det? Ja. Så att man kan fixa. Jag tror alla kan fixa. Vad ska vi vara då? Kan vara hemma hos mig. Mina päron är borta över helgen så. Det är lätt. Vad ska vi då? Ska du ha till konsum? Ja visst. Ja visst, det gör vi. Vad fan är Viktor? Vem? Nej, hela grejen. Ja visst. Ja, vi köper det. Vi skulle vänta här. Okej, okay, ja, jag taggade in och köpte utblandning. Ja, visst gör det. Vad fan är det nu? Det är han. Det är han. Jag vet inte. Ja, det är kanske de här nu. Ja, det är det. Fan. Tja. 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 Var ni vart? Jag har haft roligt med Marie hela eftermiddagen. Jag har tappat bort mig. Mm. Tjena. Tja. Ja. Men vad fan är Kalle då? Jag tror han är nere på toa. Han kommer säkert sen. Ja, så fan. Sådär, var det brudarna då?
Vad fan tog du vägen? Har du köpt tre snubbar för det här? Vad fan hände igår? Jag vet inte fan alltså. Någon annan som har riktigt jävla ont i röven. Jag har också svin ont i röven alltså. Fan är Noah någonstans? Ja, vad fan. Det där är ju Noah. Tja Noah. Vad fan har du på dig? Alltså det är sämst, vad fan!